Hi, you reach Patrick Anderson on Somalia Bounty. Please leave a message after the tone. Bye. Nu ska svenskar och invandrare börja prata med varandra. Det är det som är det stora problemet. Då skapar vi en mötesplats där svenskar lär somalier åka skridskor och spela bandy. Vi ska spela bandy, ja. Ingen annan somalier i historien har fått den här möjligheten. Vi är bandylandslaget. Ja, det är lite grann som fågelungar som är ute första gången. Somaliska bandylaget. Det de kommer ifrån, det har de bara kastat sten och lyft fan. Det tar de med sig hit. CNN har hört av sig, BBC har hört av sig, Wall Street Journal har hört av sig, webben. Ja, det är jävligt stort. Det här med VM nästa år i Ryssland, är det ett realistiskt mål, säger du? Det här, det var ett slogan, trevligt folk. Välkommen till Borlänge. Vad är det bästa med Sverige, tycker du? Att man kan ha en framtid, alltså. Det är det bästa. Min flickvän sa att det här kommer vara det viktigaste och det bästa du har gjort. Det är jag nog benägen att hålla med om, faktiskt.